här på Draken är så jävla stor duk, vet du. Vi har spelat in vår film med en liten kamera. Så, det är, så jag är rädd att pixlarna kommer att se ut så här som fotbollar. Så här. Efter att ha gjort kortfilmer i flera år så långfilmsdebuterar nu Gorky Glaser-Müller med sin film En gång om året på Göteborg Filmfestival. I detta relationsdrama om otrohet och förbjuden kärlek ser vi Gunilla Rör i en av huvudrollerna. Är det inte så för dig också? Som det är för mig. Att alla rummen, de blandar ihop sig, de flyter ihop på något sätt. Put on your shields and arms. Vi vill testa det långa formatet. Då började vi så med tron att det skulle, att när vi väl hade börjat spela in lite så skulle det locka liksom finansiärer och så att, men det är stora risker med att börja spela in så att vi sökte inte finansiering innan vi började spela in. Vi skrev, började spela in och på gott och ont, måste jag säga. Gorky gick ut från Filmhögskolan i Göteborg för 7 år sedan. Men vägen till en första långfilm är för många svår. För den oetablerade regissören kan det vara väldigt svårt att få det ekonomiska stödet som krävs. Vill du göra något, då ska det vara din egen motor. Du ska ha din drivkraft, och om du saknar drivkraft, egen drivkraft, så är det, liksom, det är inte så att någon kommer och bara, ah, du gjorde en bra film. Du gick i skolan bara liksom. Nej, det ska vara mer än så. Filmhögskolan har 21 filmer på årets filmfestival. På skolan läggs mycket tid på att förbereda studenterna för ett yrke där man hela tiden måste skapa sina egna jobb. Det finns ju liksom inga tjänster att söka. Det finns ingen. Det kommer aldrig finnas en annons så vi söker en regissör. Utan som filmskapare och upphovsman så måste du ju själv komma med idén. Och söka finansiärer, söka medarbetare som tror på din idé. Man ska vara säker på att man vill hålla fast vid sin idé och att man orkar driva den igenom, för det är så tufft. Det tar sina år liksom. Och då måste det vara en idé som man verkligen brinner för att göra. Och då kommer man att göra det.